som sagans Fritjof drevs till stranden desperat när jag var ung och trött på lärare som målsmäns tjat. Från små och trånga gränder jag längtade till länder långt bort vid fjärran stränder som en frihetens pirat. Nej, rätt hett idag. Du var inte nöjd. Piraten skriver på ett ställe. Det var den sommaren det var så torrt. På 4 månader föll inte en regndroppe. Korna råmade efter vatten. Och männen drack oerhörda kvantiteter bir. Så då vet ni vad ni har om det här. Som motiveringen lyder. För att ha upphöjt igenkänningskomiken till en egen konstart där han med lika delar spontanitet och eftertanke belyser tillvarons absurditeter. Född i Sveriges tråkigaste stad. Förlåt, Johan. Har han utsetts till landets roligaste komiker, inte bara en utan 2 gånger. Han tar humorn på största allvar, men aldrig sig själv. Tack för mig. Nu är det dags för prisutdelningen. Men det jag kan göra, det är att från Sparbankens sida, Syds sida, dela ut prischecken till årets Piratenprisvinnare, Johan Glans. Välkommen upp. Jag har investerat i en grej. Jag köpte mig en sån här. För att hylla piraten. Tack. Jag kan ju säga att jag ångrar det beslutet nu. När det var så här varmt, jag var inte beredd på det. Fan. Jag har solskyddsfaktor 75 på mig idag. Den starkaste sorten. När man klämmer på tuben så kommer det ut ett parasol. Ja, jag blev så besviken när jag såg mig själv i spegeln här. Jag tänkte, piraten, han, det är nog den enda som kan bära upp en basker med värdighet faktiskt. Han ser liksom, vad heter det inte? Heter det inte basker? Publiken kritiserar mig, jag var upp i 2 minuter. Maräng! Han säger jag. Han har fått solsting, han i publiken. Kan vi ta någon? Barrett. Barrett? Men det är en basker, det är ingen barrett. Så jag har gjort fel? Nej. Basker. Jag tror det här skulle vara firande om mig. Det har blivit ett jävla upplåt. Folk kommer stå med gafflar och facklor och så. Det heter barrett!